vi får komma tillsammans och vara ute på kyrkogården och få tända ett ljus till minne av de som har gått bort. Vi får vara i kyrkan och lyssna på fantastisk musik. Och vi får dela och prata om vår sorg. Vi är många som har mist någon och det betyder någonting att vi får vara tillsammans. Jag kommer att ringa till någon som jag vet har mist en partner här det senaste året. Och sorg är ju väldigt starkt. Det är en väldigt stark känsla. Det känns ju som hjärtat ska vridas sönder. Och jag har någonstans läst att sorgen är som kärlek som inte vet vart den ska ta vägen. Det är därför det gör så ont. Ring eller skriv till någon som har mist någon. Det betyder jättemycket att du ringer och säger att hej, jag finns här och hur mår du? Kan vi prata och visa att du bryr dig?